Älgbacken. Höger! Ja. Oj, nu är det skadat. Skadat igen. Vad spår det var här. Mycket att välja på. Ja. Har vi gått nerför för länge? Oj.
Oj. Vad fan är det? Jaha. Så då. Så det var den lätte det här sa du? Nej, det var den svåra. Ja, jag misstänkte. Fy.
Det var spännande. Är det Frasses stenparti det här, tror jag? Är det Frasses stenparti det här? Det kommer värre, ja. Ja. Härligt. Kötta på. Yeah.
Det var fint det. Fin utsikt. Thank you.
var lite nedförsbacke. Ja. Kontraster. Ja. Oj. Smalt också. Åh, ett dynghål! Gud hör bön. Ja. Vi ser då. Vi klarar det då. Nej, gjorde det inte idag heller. Samma buske i vägen. Yeah.
fel växel. Fan! Fel växel i det här. Yeah.